Ja, sen har vi en liten fråga här, Fredrik. När man lyssnar på dig ibland så kan man ju få för sig att du är lite gammal gubbe på stubbe här. Och så säger du så här att men det här digitala medier, det funkar ju inte. Och tillbaks till det traditionella. Och då har vi en fråga här som egentligen är så där. Ja, men Fredrik, är alla typer av digitala discipliner, till exempel SEO, en dålig investering i sammanhang när man vill arbeta mer långsiktigt med varumärkesbyggande och marknadsföring? Ja, det är lite intressant att det är digital i grunden, att det kommer från, från den banan. Och hur skulle en sån här människa behöva konvertera i sådana fall till att bli traditionell? Men det är alltid en sån sak, ju mer du kan om ett ämne, desto mer nyanserad blir du om det ämnet. Mm. Du blir inte en evangelist för något media. När du kan mycket om det. Du ser de positiva sakerna, du ser de negativa sakerna. Och jag har sett my fair share över de här åren av även de negativa sakerna. Och man kan säga så här att internet och webben ska jag säga, och online reklam har uppmålat som ett så här magiskt trollspö. Det gjorde jag med från början. Det vill säga att lägg pengarna här så löser sig alla dina kommunikationsproblem. Så enkelt är det inte, utan det här är att bygga ett hus, och vi behöver både ha, alltså jag brukar alltid säga både, och vi måste både ha hammare, vi måste ha spik och vi måste ha såg och så vidare. Så att, totalt sett så måste vi ha fler verktyg i verktygslådan och använda varje verktyg till det är bra på, men ingen verktyg är bra på allt. Men några verktyg är bättre på vissa saker. En hammare är bättre på att slå i en spik än vad det är att slå i en spik med en tumstock. Så då måste vi använda hammaren för spiken och tumstocken för att mäta. Så att därför så blir det alltid både och. Om man säger så här, ska vi satsa på TV eller ska vi satsa på Instagram? Rätt många gånger kan man säga så här, ni kanske ska satsa rätt lite grann på båda här. Det är bäst fråga om hur du ska fördela budgeten. För att det är inte så att alla människor kollar på samma kanal lika mycket, utan olika människor tittar på olika kanaler, är i olika kanaler i olika utsträckning och så vidare. Så att för att bygga så mycket räckvidd som möjligt så måste jag kombinera ihop med det. Det som har varit problemet lite grann är att de digitala medierna har haft lite problemet med sina exponeringar. Vi har pratat om banner blindness ända sedan grunden av det här mediet. Och att det finns en massa problem med exponeringar, viewability, adblockers. Och det här är ingenting nytt. Nej. Så att det finns en problematik där. Men det finns ändå kontakter, och det finns kontakter i mer premium placeringar, mer premium titlar och så vidare, som har en bättre kontaktmöjlighet än andra typer av exponeringar. Och jag brukar säga så här, en kontakt är i alla fall bättre än ingen kontakt. Så blir vårt medieval med de medierna vi använder oss av, att det är en massa människor vi inte når över väldigt lång tid, så måste jag kanske se över att lägga till de här medierna till min mediemix för att få maximal räckvidd över tid med det jag arbetar med. Så att det blir en sån här typ av både och fråga i de här sammanhangen. Och därför så kan man säga så här att nej, digitalt är inte per default bra. Eller per default dåligt. Inte bra per default heller. Nej, inte bra per default heller. Och det är egentligen ingen media som är bra liksom från grunden upp. Utan det är hur du gör och hur du använder den här kanalen. Och problemet som jag ser, och varför jag förespråkar väldigt mycket det jag förespråkar, det är att de senaste åren så har vi gjort rätt mycket fel med hur vi gör. Det är inte att kanalen är fel, har oändliga mycket problem, men allt det här med omkostnader för att få ut kommunikationen, ytor som inte syns, det är sånt vi egentligen ska börja diskutera mer och mer. Hur garanterar vi att de exponeringar som faktiskt finns i de här kanalerna, att de tar sig fram bättre? Vi har ju på senare bland annat sett att online video funkar mycket bättre än online display. Och då blir ju det en viktig nyansfråga i det hela. Så att det blir inte en antingen eller, det blir en både och fråga. Och sen tror jag man ska lägga till också det här, alltså mottagaren, konsumentens syn på vad är liksom spelreglerna. Alltså ju mer det blir påträngande, ju mer det blir tjatigt, ju mindre positiv eller ju mer negativ blir det innehållet totalt sett. Mm. Men antingen så gör jag väldigt bra kommunikation och då är jag beredd att investera den tid som kommunikationen tar för att jag får någonting tillbaks. Mm. Eller så har jag möjlighet att göra någonting annat för att slippa den reklam som jag inte behöver se. Mm. Bläddra vidare eller göra någonting annat. Mm. Och den där, en slags fairness, att om jag som annonsör respekterar konsumentens intressen så får jag mer tillbaks, för att vi har någon slags förtroende för varandra. Mm. Att, okay,
om jag respekterar dig så får jag respekt tillbaka. Ja. Sveriges ambassadör gjorde ju någon undersökning för inte så länge sedan när man tittade på det här med liksom, hur vi liksom, vad vi tycker om reklam i olika kanaler så att säga. Och då blir ju många av de digitala kanalerna så blir ju, står ju reklamen lite i vägen och den blir mycket, mycket mer irriterande om man uttrycker sig så. Jo, men som ofta som att vi använder ju, tycker om reklam. Reklam är ett negativt laddat ord. Mm. Så därför, även viss reklam tycker vi om. Men för att den har bra innehåll, den är relevant, den kommer på ett tillfälle där jag uppskattar det hela. Och jag har möjlighet att styra vad jag vill se eller inte se. Ja.